fucking Sylvia. Gustav Henrik Hansson kommer streama tills jag blir trött. Så ja. Nu har vi två imposters. Amerikanska Among Us, vi är International YouTube Federation här. Vi är på rymdstationen. Vi ska dansa lite rumba. Höger höfte, rocka knän. Inga bra. Det ser mörkt ut. Så jag ska försöka att inte prata. Så jag måste ha lite vatten tror jag också. För att jag har inte konsumerat den drycken jag brukar dricka sen nyårsafton. Och då märkte jag puff på direkten. Jätteintressant skulle jag säga. Perfekt. Här låg det. Ew. Ja, vi kom tillsammans och hittade, vet du, halvbror och Hauki. Ja, båda ligger i Electrical. Så det har varit en teamkill där, måste det ha varit. Ja. Eller ja, du vet inte jag. Nej. Jag kan ju anta det också. Så jag menar. Mm. Även om det är mörkt så såg jag figen precis i hörna. Han är i O2 tillsammans som mig, eller var precis i alla fall. Så han tror jag inte det. Och det är du som kanske fig. Och du är inte fig. Ja. Mm. Och det är tricket som är figen. Jag känner mig så busig. Ja, men det... Jag kollar, jag... Har ni varit någonstans då? Victor, Monkey, Sitcha. Jag har varit i Medbay och startat en rören. Och sen jag var först i admin. Och sen gick jag upp till Medbay. Och sen gick jag ut, så var jag på väg ner. Och så mötte jag upp Monkey som gick neråt. Om man kan vänta där. Gagge, det förstår jag. Jag hade ett par polare när vi var unga. De lämnade blod alltid på fredagar. Wack. Jag får från på högersidan. Högerskidan. Dalskidan heter älskling. Det är så rolig ibland alltså. Det viktiga är inte om man vinner utan att man är roligt. Och det har vi ikväll. Mm. Idag är det fredag. Fullt och hållt. Jag vill egentligen bara bli imposter så jag kan döda människor. Det är lite min grej i livet, känner jag. Hallå, så Viktor. Här har du tur, du har inte död någon. Ja, men lille gubben. Sluta nu. Fudge Hellman. Snart i snörmusiken. Bam, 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 bam. Ja, Karen. Första gången på 22 dagar. Så att man är lite mer mindre tolerant, så att säga. Nej, men. What the fuck? Jag kom på det, killcoolan är fortfarande på 20. Nej, men jag... Nej, det var snyggt spelat av Victor där. Ja. Mm. Ja, det var det. Jag misstänkte aldrig. Fan, jag vet inte. Ni hör Polski i bakgrunden, gott folk. Glöm inte att prenumerera på Polski. Let's jävla fucking kille. Do this. Åh, trippel. Jag brukar alltid få alla på en gång tidigare. Och sen fastnar jag på 19. Liksom. 18, 19, 20, tack. Där har vi ett gäng. Hallå så. Jag reagerar inte ens på att jag var tvungen att kolla över mig utan. Reagerar inte ens att jag var crewmate. För det är liksom tillhör standard. Så känner jag va. Gillar man Rocket League åt folk? Då kan ni gå in och kolla på Polski PS. Jag tror han streamar nu faktiskt. Så kan ni säga så här. Figgen vill döda det Among Us. Kan det vara? Ja, alltså, jag tänker ju så här, Jimmy, att
normala mördare. De behöver liksom inte ha något typ, hallå Leppa. De behöver inte ha en anledning till att mörda folk, tänker jag. Om man är så här sjuk i huvudet mördare. Det finns ju olika typer av mord. Så. Det är nog första gången jag faktiskt skriver fel kod där. 6, 2, 3, 0, 5, puff. Tack. Så. Jaja. Jag känner en bot. Nightbot, Nightbot heter den. Den kan banna dig även om du är min vän. Han röjer upp i våran kanal. Sättning, ja, nu kan du få Hitman 2 sakerna till Hitman 3. Jag gjorde det i går var det väl, tror jag. Så att alla mina Hitman 2, 1 och 2 vapen är nu i Hitman 3. Sen som jag hört det tyvärr så måste man köpa någon typ av pack för att få banorna också. Och det kommer jag göra. Men jag älskar spelet så. Och de är independent nu. Herregud! Herregud! Hur kunde ingen hitta ett enda lik? Ja, jag förstår inte. Jag bara sprang överallt och där var mitt lik. Oh shit, oh där var Trickers lik. Och så börjar jag med micken igång. Let's fucking do this. Vad fan händer? Det hörde inte jag. Ja, det var snyggt. Det var snyggt faktiskt att ingen reagerade. Ingen... Jaha! Mm. Jag drack i vatten. Fick en impostor! Yeah, yeah, yeah! Jag ska döda folk hela dagen. 3, 2, 1. Gå vidare nu. Yeah, yeah! Jag ska inte döda Tricky nu, för det är för obvious. Fan, jag skulle döda Tricky nu. That was fast. Håkansson. Nej. Okay. Nej. Jo. Jag släckte, eller tände ljuset. Släckte. Jag tände ljuset. Och sen så kan du lugna ner dig? Jag tände ljuset. Och sen så flippade det där och så vet jag att Sitcha också var där. Mm-hmm. Och sen så när jag var färdig med dig så ligger en kropp. Och när, för jag ser ju inte det först, för den ligger ju bakom mig. För det gör ju det i detta spelet. Kroppen mm-hmm. ligger ju inte framför mig när man går. Så när jag går ner så bara, what? Så går jag upp igen. Och så kommer Monk in där och så anklagar hon mig. Fast inte jag. Men absolut. Väldigt lång mycket... förklaring för att säga att du har Sitcha, tycker jag. Ja, yeah, men ta ut mig så jag kan spöka, så jag kan göra min uppdrag istället. Okej då. Det är kanske Figgen. Det känns ju Monke då, eftersom han har förklarat. Det är inte Figgen. Nej, jag slängde löv och sen så... Det är kanske Figgen. För att det slockna. Och där mötte jag Hawkey och Sitchas döda kropp. What? Oj! Vad hände här? Ingenting. Oh. Det var kul. Among Us hände. Ja, en massa grejer jag fick så här i admin, ja. Och så kollade så jag mutad, ja. Ja, har vi ett sabotage här då? Och nej, communications gick sönder. Jag håller på att fixa här. Så, okej. Okay. Vi fixar communications. Nej. Gör det själv då. Fudging fudge. Okej, det var redan fixat. Oh my god. Hallå så. Förlåt Monkey, men jag var tvungen. Vad ska man göra liksom? Fan vad jag spamklickade där och hoppades på countdownen. Ja, det var... Var det lights nu eller? Ja, det var det. Jo. Tricky låg i dörren till Electrical. Eftersom det inte var Monkey så lärde det ju vara Hawkey då, om vi kollar på vad som hände förra runden. Ja, vilka hade jag i ryggen på mig nu då? Halvbror? Jag och Hawkey var nämligen uppe i jag var till, reaktorn.
Ja, men han gjorde 1, 2, 3, 4. Jag hade två efter mig i ryggen nu som skulle fixa ljusen. Jag var där. För jag gjorde precis den 1, 2, 3, 4 i reaktorn. Och gick ner mot ljusen. Och jag såg dig, Figen, du var först. Sen tror jag det var Halvbro eller Hauki som var bakom. Men jag och Tricky har gått... Ja, vi har mött varandra. Vi har gått motsatt. Han har varit uppe vid... Brenning kan tänka mig. Och jag var vid... reaktorn. Men jag tänkte, det är två stycken, oavsett vad som händer nu. Det är två stycken imposters kvar. Vi måste Hauki rösta rest. Eller Monkey var det i förra rundan, men nu är Monkey död. Så då måste det ju vara Hauki. Varför måste det vara Hauki eller Monkey? Hauki är så dum att han har huggt någon som han... som, alltså, man hugger aldrig någon som är susp, så att säga. Sus. Och Monkey var sus förra rundan. Varför är det Hauki eller Monkey och Monkey är död? Lyssnade du inte på förrundan? Hauki, ja, men det var... Hauki, och Monkey, Monkey, så Hauki. Halvbro hade med Freddy Poster, så Halvbro håller med Hauki. Det är det som är grejen. Äntligen kan jag göra mina task. Ja då. Men Monkey, vad hände där? Snyggt, Figg. Ja, nu jo, men var det ju jätteknas för Monkey så förut. Nej, men då var ju Håkansons historia sann då. Ja, jag tar ju det. Ja, era historier är inte sanna. Låt mig berätta. Ja, på, de var på Håkansson. Varför ska man då anklaga Hauki eller Monkey om deras två historier kan vara sanna? Vi får ju ta det lite chill. Nej, men det jag menar var att alltså, era kunde inte vara sanna båda två. För varför den ena de säger att det är den andra. Den andra säger att det är den ene. Ja, varför kan inte de två historierna vara sanna? Sannolikheten är fruktansvärt liten. Ja, men det är så när det bara krävs att en dör. Som han väntar ju. Den där som dödade mig, han väntade. Så det är klart att de två som var kvar, de skyller på varandra. Det var ju min idé. Jag såg Hauki bara inne. Jag slajade. Ifall jag hade tagit Sitchi så hade det bara... Nä. Så jag bara klickade kill. Sprang upp. Hoppas det bästa. Väntar upp till Medbay. Klart. Sätt Nick. Använd guiden. Enkelt. Hoppas på lite tur. Jag höll på från release i två dagar. Spela inte för mycket av spelet. Ja, det var det faktiskt. För att du tappar all progress. Jag försökte förklara för er att jag var med Hauki. Han sprang in till... reaktorn för att göra sin task och jag gick efter honom, så att jag menar jag sa också så här, han kan använda det som